Hej Sverige, det är Kalle här. Det börjar dra ihop sig till final och nu är det upp till er. Jag har gjort mitt yttersta för att underhålla er nu de här veckorna och jag hoppas ni uppskattat det. Och nu hoppas jag att ni hjälper mig igenom detta och rösta på mig. Tack.